tillbaka smaskigt med svärmor. Och vem är min svärmor? Jo, hon heter Dara Liss. Och vi har inte bara Dara Liss med oss, utan vi har nämligen en annan favorit med oss. Och det är Johns systerson Lawin. Lawin, hur gammal är du? Jag är 8 år. Lawin, vad heter du tänkte jag säga, men du heter ju Lawin. Har du något mer du vill säga? 3 ord om dig. Ja, jag bor i Kramfors. Min skola heter Skarpåkerskolan. Och en snabb hälsning till någon. Och hej allihopa. Vet du vad? Nu kör vi igång och idag ska vi laga en riktig colombiansk måltid. Och där kom han igen. Alltså Dora, när ska han inse att det här är vår kanal? Det är min kanal. Och Lawins. Yes. Vet ni vad? Välkommen hit. Nu kör vi igång dagens matlagning. Alltså mina förväntningar för idag är absolut noll. Alltså jag känner verkligen, precis som varje gång när jag är med Dora och lagar mat, då känner jag så här: okej, jag fattar liksom inte alls vart vi är på väg, samtidigt som jag känner att det blir ju alltid bra. Så att jag hänger bara på och känner så här: se, det här blir jättebra, toppen. Att inte bli slagen om mig. Det förväntar jag mig. Och en god måltid med lite guacamole och lite ají. Frågan kommer ibland om jag känner mig utanför när jag är med familjen Arboleda, och svaret är absolut ja. Ja, det gör jag. Det är alltid någon som är utmobbad, oftast är det ju John. Men ibland kan Dora vända sig även mot mig, och det är jävligt obehagligt, det ska jag säga till er. För Dora är min skarpaste kniv i lådan, och när den kniven vänder sig mot mig, alltså då är det en kniv mot strupen om jag säger så. Men som sagt, förväntningarna är goda. Vad är det du säger? Och kniven när hon Du sa det, jag vände med en kniv och... Hörde du min synk precis? Ja, men det är ju, Dora, jag har ju sagt till dig innan. Om jag har problem med John, då är det ju dig jag ringer. Om John behöver uppfostras, så är det dig jag ringer. Om John behöver någon typ av skit, så är det ju dig jag ringer. Så du är ju min skarpaste kniv i lådan. Okej, jo, det Förstår är du? sant. Jo, Det är sant. det är så. Nu säger jag det igen, nu kör vi. Det vi alltså ska göra, som Dora precis sa, är ju fylla potatisar. Och hur gör vi det här? Vad är första steget? Okej. Vi kokar potatis och man lägger lite salt. Sen man kokar kyckling eller kött eller vad som helst som du vill fylla potatis. Nu är redo. Men är det kryddor i när du kokar? Ja, vi kan lägga purjolök, lite paprika, lite salt, lite oregano, lite timia för att ta lite smak kyckling. Och det här man lägger bara lite salt. Men där man ska krossa, mosa dem, man ska lägga salt och vitlök. Salt och vitlök. Behöver du lite smör eller något? Nej, inte smör. Nej. Men salt och vitlök för att bli lite smak. Okej. Så det är inte så. Jag förstår precis. Ska jag hämta det nu? Jo. Ja, jag hämtar det. Eller ja, där är ju saltet. Och Du vill ha vitlök. Ja. Åh herregud. Vi ska lägga lite salt och lite vitlökspulver. Ja, så det är inte liksom färsk vitlök. Nej. Utan det är liksom... Dora, du vet ju hur mycket jag älskar potatis. Jo. Alltså jag älskar potatis. Alltså det är en grej som jag kan leva på. Jag tycker att det är så jävla gott. Det är så roligt med de här avsnitten. För att det skulle ju vara att jag och Dora lagar mat. Men det är alltid Dora som lagar mat och jag snackar. Och vi ska... Börja mosa? Ja. Ja. Man smakar om det är bra med salt. Eller behöver lite mer. Vad tycker du? Nej, jag tycker den är god. Potatis. Det är för familjen. Vad sa du? Det är för familjen. Ja, älskling. Exakt, det är maten Kolla, till familjen. alltså man får såna riktiga kramar av Laui. Du vet, han håller på verkligen och klämmer och gosar. Oj, han kramar inte mig så. Nej, man kramar Men du är inte så gullig som Clara. Det är därför han kramar du är inte dig. lika gosig. Laui, du gillar att kramas va? Ja, alltså det är det jag älskar. Jag måste få Ivy att bli lika gosig som Laui. Alltså kolla de här små händerna. De här händerna som typ klämmer här bak. De är så gulliga. Alltså, Lawin är ju en sån här bara en liten fucking gosboll. Det är som en gammal själ i en liten kropp.
Alltså man kan sitta med honom och prata om livet, man kan sitta och prata om världen. Han kan så mycket. Det här är en människa som är så klok och så rolig och så gosig. Och jag kan faktiskt säga det här att han kan ibland bara sitta bredvid mig, sitta och klappa på mig och sitta och gosa. Han älskar att gosa. Han kan alltså alla världens flaggor. Alltså det är faktiskt helt otroligt. Så det är faktiskt jäkligt roligt att Lauin ville komma och vara med idag. Ja, Den är klar. den är klar. Så egentligen typ som potatismos so far. Nej, inte riktigt. Okej då. Nästan. Potatis typ. Med vitlökspulver och salt. För mosar ni dem för mycket kommer man inte kunna stänga dem. Jag tror inte att jag och Klara kommer kunna hålla sams för vi har redan börjat bråka. Silla, sen kommer potatismos. Nej, Ja, precis. exakt. Men potatismos man Nej, lägger de säger smör nej. och man lägger mjölk. Och Ja. det här man lägger bara... Nej, det var fel Salt. Klara. Fel. Fel, Klara. Ja. Fel. Klara, vill du lägga dig? Vad sa du? Laga Och lite. kyckling. Laga Vad lite. sa du till mig nu då? Ja, den här är redan kokad. Mm. Och man gör bara så. Kom och kolla. Den här i Colombia vi brukar blanda med ris, ägg, allt som man vill. Men Klara vill bara kyckling. Nej, jag har velat ris. Jo, men inte blanda här. Varför håller Dora på så här, John? Ja. Hon sa ris också. Jag ville ris. Jag frågar... Men stopp. Men det var ju för att jag trodde att vi skulle ha ris till. Jag visste inte att riset skulle vara i. Jo, Men det ville jag. det är så jag menar. Ris inne den här. Varför blir det alltid fel? Varför blir det aldrig rätt? Varför förstår du aldrig min mamma? Jo, det är sant. Det är sant. Sí, me está hablando muy sueco, no español. Alltså hon pratar svenska, inte spanska. Varför förstår du inte? Lauin, jag fattar inte. Jag måste översätta. Men hon sa, nej jag vill bara med grönsaker. Nej, men det var ju för att jag trodde att det här var sån här, vi skulle öppna en potatis, lägga i och sen stänga den. Det var då jag kände så här, ska vi ha ris till det? Men om man har ris i, då hade jag velat. Okej, så vet ni vad, lägg till på det här receptet ris. Så det kan ni också ha kokat innan och då lägger man i riset här alltså. Ja, men gott. Ja, det är lite gott. Då blir det gott. Doftar gott faktiskt. Ja. Det doftar så här kryddor och kyckling. Och det smakar? Jag tror att jag kommer vilja ha med kycklingen. Nej. Du sa det du vill bara. Nej. Du sa det du... Snälla gud. Ja, men går du emot mig nu? Du säger Vad händer med de där att små gosiga händerna som jag hade på min rygg Du precis? säger alltid du vill ha någonting och sen vill du någonting annat. Men gillar du mig, Lauin? Ja, fortfarande ja. Är det så? Ja. Fast att jag håller på att ändra mig hela tiden. Är jag otydlig, Lauin? Men kolla vad gosig han är. Är jag liksom otydlig, Lauin? Är det det som är grejen? Nej, men är det att jag missförstår hela tiden? Lite. Ja, det blir aldrig rätt. Vet du vad, jag slår mig ner här så kan ni laga lite här. Så kan du berätta för Elin vad nästa steg är helt enkelt. Klara måste ha lite mer tålamod. Det är så. Det bästa om min mormor är när jag gosar med henne, pratar med henne och kramar henne. Åh, Det är det bästa med henne. vad gullig du är, Lauin. Du är jättespeciell. Du är, Visste du det? du är mer speciell. Jag sa, du är jättespeciell. Ja, vad fint det var här nu då. Ja, det är roligt att krama dig. Nej. Åh, men vad är det nu, John? Krama mig. Varför kommer vi alltid in som ett åskväder i den här familjen? Alla hon berättar också vad det bästa med Theo och John. Det gör jag när vi leker tillsammans, när vi kramar varandra. Det är det här med att vara utanför igen. Men det här är min favoritsysterson. Den första. Men Lauin, Alla är favorit. Nej, Alla är Dora, favorit. låt oss vara ärliga. Lauin är ju allas favorit. Men han är först. Jo, Alltså, han han är är först. först. Men alla favoriter. Alltså, vet ni vad? Nej, alla favoriter. Det är sant. Jo, Ja. alla är favoriter, Speciella. alla är speciell. Skit ditt favoritsnacket. Gå vidare till nästa steg. Kycklingen är klar. Nu vi ska fixa en grund. Kommer du ihåg förra gången som vi har hackat tomater och vi kan blanda Tomaten med och det här. löken och lite paprika. Jag Och då är det... har börjat okej. göra lite här. Och den här är paprika. Gäller på lite olja. Lite olja. Vad var ditt första intryck av mig första gången?
jag kände, wow, nu ser jag en ny tjej som är så fin. Men vänta, kände du så? Ja. Men älskling! Älskling! Alltså jag har ju gillat Lawin sedan dag ett. Alltså Lawin var verkligen den som välkomnade mig i familjen. Alltså du och Johns systrar, ni var svåra för mig eller? Nej, inte du. Nej, systrarna. Mm. Ja, Giset och Gina, alltså Giset är ju Lawins mamma. De var lite svårare för mig att lära känna. Men Lawin han öppnade dörren direkt och kramade och så. Ja, det är Men så. Även om jag inte kände igen dig. nej, du kände inte igen mig för vi hade ju inte sett innan. Så det är inte så lätt. Nej. Alltså för er som undrar precis vad Dara la på så heter det här colorante. Och det här är verkligen ingen svensk grej. Jag vet inte ens hur sunt det här är om jag ska vara ärlig. Jag tror att det bara är massa skit då. Massa e-ämnen och massa skit tror jag. Men det är tydligen en färg som man kan lägga i maten som smakar ingenting men den ger lite färg så att det ser lite trevligare ut. Men det står här dock: puede tener efectos negativos sobre la actividad los niños. Så det blir ingen mat för dig idag. Ja. Eller du har väl ätit den här, har du ätit den här förut? Jag tror det. Då blir det mat även idag. Vad är dina förväntningar på dagen, Arvin? Vad är dina förväntningar på idag, Att älskling? mamma ska lära dig att laga colombiansk mat. Vi ska blanda kyckling, men den här, vi kallar på den här ogao. Men den är brun. Grönsaker, det spelar ingen roll vilken, kalkon, korv. Ni kan fylla med köttfärssås, ni kan fylla med kyckling, kött, kalkon, korv, grönsaker, skinka, ost. Det spelar ingen roll. Kanske räkor, men inte fisk. Nu ska det här svalna lite innan vi liksom mosar ihop det med potatisen. Och då tänker jag att det är dags för lite frågor till dig, Dora. Är du redo? Nej. Vi kör. Vi kör. Så, Dora, vilken egenskap vill du att Ivy ärver från John och från mig? Om du får välja en. För dig, Du bara helst ingen faktiskt. nej. Du är den personen som kämpar hela tiden på. Driven. Ja. Jag älskar att jag lägger orden i mun. Om du vill någonting, du går på den här. Ah. Du ger inte upp. Nej. Du, Ambitiös kanske. Eller nej, driven. ja. Målinriktade är ju Men kanske. det är så många ord här Ja. om mig. Och på John, när han måste göra någonting, han går och gör. Fokuserad. Och han är Ja, jättefokuserad. målinriktad. Ja, Ja. den jag tycker att jag ska Ja. ha en och en. Ja. Men om du väljer en till då? Han är jättelugn, Han stressar inte. nej, om det finns en svår situation, han lugnar sig, han kollar vad ska göra och han... Jag tänker på Ibiza. Jo! Oh jo! my God, Ibiza jag ska är det berätta beskrivna. lite på Ibiza. När hände den här råna? Vad säger jag? När vi blev rånade Ja, i när bilen. vi blev rånade i Ibiza. John var jättelugn. John Han var sa, såhär, nu fokuserar vi. lugna dig, vi ska fokusera, vi Ja. ska tänka, vi ska göra, vi ska inte stressa. Men Clara... Aj, John, mina grejer. Hon går på golvet. Oj, mina grejer, John, min telefon. Och jag sa, nej Clara, lugna dig, vi måste lugna oss. Sluta Dora, sluta! Det var jätteroligt. Men Dora, du kanske önskar då att hon får min humor. Jag är ju rolig. Jo, du är jätterolig. Ja, Eller hon kanske, du är nej, det kanske inte du tycker då. Nej. Du är jätterolig och du har en jättefin hjärta. Ah, Jo.
Du har en jättefin hjärta. Clara har en jättefin hjärta. Ja, vad glad jag blir Dora. Jo. Det har du med. Ja. Men Dora, du är ju... För mig, jag sa det till Dora igår, Dora är nästan blivit som en extra mamma för mig. Du är inte som en svärmor. Jag är inte så här bara, vill du ha kaffe? Jag är mer så här, kaffe. Alltså du har mer blivit som en extra mamma. Ja. Jag öppnade Dora här, kom Dora, vi går och rensar i min garderob. Jo, men vi har ju blivit väldigt nära Dora, eller hur? Jo. Trodde du vi skulle bli så här nära Dora? Nej. Trodde du inte? Nej. Varför? Det är många svensk. De är jättestängda. Stängda. Ja, de är jättestängda. Det är därför jag trodde att du skulle bli samma. Men när jag började känna Clara är jätteöppen. Klara är inte så svensk. Ja, jag trodde hon är inte svenska. Nej, förlåt. Nej, det skojar bara. Nej, men jag fattar. Jo, det är så. Ja. Och min Clara tycker om folk, skratta. Du tycker om mycket stor familj, stor... Ja. Och det där. När jag precis i början var gravid, för det var ju väldigt tajt inpå. Vi hade ju bara känt varandra i några månader, typ 3 månader. Och då skulle Dora vara så här, får jag känna på magen? Ja. Jag var så här, ta! Men det var för jag kan tänka mig det, när det är din son. Om inte tjejen då är så öppen, då är det svårare för dig att komma nära. För om det är din dotter som är gravid, då är du så involverad. Ja. Men det hade ju lika gärna kunnat vara så att jag bara är med min mamma när jag är gravid. Alltså, förstår du? Ja. Men vi var ju, alltså vi blev ju jättenära. Ja, Då. det är jättenära. Ja, det är jätte. Och Men- Clara är jättespeciell. Jag älskar mycket henne. Åh, Dora, och jag älskar dig! Jag älskar Men- Clara mormor. Jag älskar dig! Det här blir en gråtfest. Men får jag säga en grej? En egenskap då som du inte vill att hon ärver från mig. Du måste lugna dig och vänta och försöka att hitta en sätt att fixa grejer. Men... Ja, och lite tålamod säger jag. Alltså John är också så här, han bara, du måste lära dig att få ett bättre tålamod. Och jag har ett dåligt tålamod då. Ja, men ni vet, i Spanien, när vi gick till polisen och göra polisanmälan, vi gick till polisen och Clara hon gjorde, du stannar här och gör polisanmälan, Ja. du Anders gör så och jag gör så. En timme vi hade gjort allt. Och Men jag var sa inte det till- bra? Jo, det är jättebra. Jag sa till John, Clara är jätte Effektiv. effektiv. Ja. Hon Ja, men för jag var så här, ska vi sitta här 3 timmar alla 3 och bara vänta på polisen? Då är det så här, Dora väntar, jag fixar det, Anders fixar det. För det var bättre, då var vi klara och sen kunde vi ha kul liksom resten av dagen. och Ja, det- effektiv. Men stressen vill vi inte ärva. hon behöver inte stressa. Men det är en gen man ofta ärver tyvärr. Men man måste jobba på tänka om du blir stress, det är inte bra för din kropp. Jag vet. Nej, jag vet. Om du blir stress kanske du tar en dålig Ett dåligt beslut. beslut. Ja. Ja. Det är därför man måste lugna sig lite, tänka vad ska man göra och försöka göra. Dora är ju väldigt, väldigt ung. Mm. Du är ju, Inte så ung. du är 52 år. 52 år är hon är jätteung. Du kom ju till Sverige när du var 33. Mm. Exakt lika gammal som jag var. Så vi pratade om det här om dagen och bara så här, hur kände du när du kom hit? När jag kom hit på första gången, Ja. jag var jättevilsen. Mm. Därför det var inte min kultur. Och, Kyla, och mörkret. jättekallt. Vi kommer den 22 i december. Fy fan. Och vi, du vet, i Colombia i december, det är mycket folk, mycket ljud, musik, ljuset, det är mycket grejer. Och när jag kom hit 24 i december, jag går till fönster, bara folk. Ja, för att det var för jul. Ja, bara folk, inget. Och jag började gråta. På början var Jag det svårt. fattar det. På början var det jättesvårt. Men vilken uppoffring du har gjort för dina barn. Du uppoffrade ju verkligen hela ditt liv för att ge dina barn en bättre framtid i princip. Ja, men jag sa att de hade en bättre möjligheter om livet. Och min land, det är lite farligt, det är gerilla, jag ville inte den här liv till dem. Men märkte ni mycket av att det vart farligt i Colombia? Var det därför ni flyttade därifrån? Ja, Är det så? det var så. Men då flyttade ni faktiskt först till Costa Rica. Ja, jag bodde 1 år i Costa Rica Mm. och sen vi flyttade till Sverige. Och då fick ni välja, när ni var i Costa Rica fick ni välja på Sverige och ett annat land. Det var Sverige, det var USA och det var Brasil. Aha. Ja. Hur kommer det sig att du valde Sverige?
Jag vet inte. Nej, du bara... Jag vill inte usa, därför det finns mycket, du vet. Kriminalitet. Ja, jag vill inte. Brasil, nej, det är nära Colombia, jag vill inte. Och jag sa, okej, Sverige. Utan att veta, nej, jag visste inte att det här landet. För det är extremt modigt att fly från hela din trygghet, hela din familj, hela din släkt till ett helt nytt land. Helt annan kultur, helt annat klimat, helt annat språk. Allt var ju nytt. Alltså jag kan inte ens tänka, men det är som att jag idag skulle flytta till Colombia. Nu är det en annan sak, för nu är John därifrån, så det är väl inte så konstigt. Men vi säger att jag skulle flytta då till ett helt annat land med ett helt nytt språk. Alltså, jag hade... Nej men gud, alltså. Men det är ju verkligen att ge hela sitt egna liv till sina barn. Det är kärlek. Ja, det är så. Jag är evigt tacksam att ni kom hit i alla fall då. Man slutar tänka på man själv. Man börjar tänka på barnen. Vad vill jag att mina barn ska bli i framtiden och så. Det var svårt på början, men nu... Och en sista fråga. Gillar du Sverige? Jo, absolut. Vad är det du gillar med Sverige? Det första jag gillar från Sverige är det är jättelugnt. Ja. De respekterar rättighet. Och man har möjligheter här. Om du vill plugga, du kan plugga vad som helst och du kan jobba på vilken som helst plats. Det jag tycker om. Alltså vi är så bortskämda i det här landet. Ja. Mormor, hur kunde du prata svenska när du flyttade från Colombia? Ja, det undrar jag. Men, alltså hur lär man sig? Man går på skolan, SFI. Ja, men det är ju jätte... Ja. Och på början det var svårt därför jag ville inte lära mig. Nej. Och jag sa till min man, nej jag vill inte lära mig det här språket, den är jättesvår. Det finns mycket för att uttala det lite... Det är svårt. Ja, det är svårt. Grammatiken är svår. Ja, det är jättesvårt. Och sen jag reste till Colombia efter några månader. Jag sa nej, jag kommer inte tillbaka. Och mina barn och min man sa nej, vi stannar här. Om du vill flytta till Colombia, du kan komma och hälsa på oss. Jaha. Och jag sa jag ska gå. Min man sa gå 3 månader och prova. Och jag reste, men efter 1 månad jag vill komma tillbaka. Jag började längta grejer. Efter den här jag sa nej, jag ska lära mig språket. Men i alla fall, jag kämpar med språket, det är inte lätt. Nej, det är inte lätt. Men kolla på dig nu. Ja, men jag kämpar och jag försöker. Ja, nu tror jag faktiskt det här har svalnat lite, så ska vi sätta igång. Och nu eftersom vi ska göra några vegetariska, det är inte Doras favorit. Jag vet inte egentligen varför jag ska ha vegetariska om jag ska. Vet du vad Dora, ska vi inte bara göra så här, vänta, paus. Ska vi inte bara lägga majsen i den med kycklingen och göra alla med kyckling och majs och lite så. Ja. Vi lägger allt där. Om du vill lägga den här. Vi gör så här nu. Okay. Nu tar vi allt här i. Så glöm det vi sa om vegetariska, för det här luktade så gott. Så att nu gör vi alla med kyckling. Okej, så nästa steg är att vi ska alltså blanda den här mosade potatisen tillsammans då med kycklingen. Och om ni inte hängde med nu så är det alltså lök, paprika, tomat som var finhackat med kryddor, oregano, timjan, salt. Det tillsammans med majs och kyckling är här i och sen potatisen. Det ska alltså blandas nu till bollar. Och du har plastpåsar här, inte vet jag varför. Vi får helt enkelt se nu, så häng med. Du kan göra jättestor om du vill, eller jättelite. Vi ska försöka göra så. Nu ska vi alltså, nu tog vi lite vetemjöl, alltså jag älskar att jag ska ta över här och berätta vad vi ska göra. Jag vet ju inte själv vad vi ska göra, men jag tror vi ska göra så här att vi... Vetemjöl, Ja. om du vill, vi kan lägga lite vitlök. Eller du kan lägga svartpeppar, det är som du... Lite krydda helt enkelt. Nu har vi alltså tagit vetemjöl i en skål med lite vitlökspulver, lite salt. Och nu ska vi alltså lägga i de här potatisbollarna. Varför tar jag över och ska berätta? Jag vet ju inte själv. Men vad gör du nu? Nu ska hon ha den här farliga kryddan i också. Den kan ni skippa om ni vill leva ett sunt och härligt liv. Ett långt liv framförallt. Nu vi ska lägga vatten. Och ni vill inte använda den här farliga kryddan som alla säger. Gör det. Det finns också paprika. Paprikakrydda, ja.
Ja, pulver. Men det är ju lite smak på den. Nej, den smakar ingenting, Clara. Det är bara hela poängen med att den smakar paprika. Nej. Den här är bara för färgen. För att det blir inte så... Men det är ju den farliga kryddan, ja. Paprika smakar ju paprika. Farliga kryddan smakar farliga kryddan. Exakt så. Här i häller vi nu frityrolja, för nu ska bollarna friteras. Nej, inte nu, men de ska först i det här härliga badet, i den farliga kryddans badet, och sen i fritösen. En grej jag har förstått i Colombia, det är att det är väldigt mycket friterat. Det beror på, Clara. Ja, det beror ju inte på så mycket i den här familjen, för här är det ju väldigt mycket friterat. Det är jag har sett i alla fall. Nej. Vad ska vi fritera? Okej, förklara till mig. Så, Clara. Till exempel empanadas, Friteras. fyllda potatis Friteras. och patacones. Nej, sen... ja, patacones. Jo. Inget mer. Har du mer salt? Säg inte att saltet är slut. Är den slut där? Jo. Nej. Ska vi ta lite sånt här salt då? Oj. Oj. Oh my god. Alltså det här är typ så här en grönsakskrydda. Alltså det är typ liksom örtsalt typ. Men det är jättegott att ha på klyftpotatis, det är gott att ha på kyckling i ugn. Det är gott att ha på allt. Det är jättegott. Men det är väldigt, väldigt salt. Väldigt salt. Ska den smaka på något visst sätt hur man vet att den är klar? Ja. Nej, det är bara smak. Den smakar fortfarande vetemjöl tycker jag. Jo, men det är vetemjöl. Ja, okej. I med bollarna! Vi kan göra guacamole först. Jaha. När guacamole är klar, vi friterar med bollen och sen vi kan äta. Okej. Vet du, jag är min guacamole och du kommer väl vända dig i graven nu. Ja. För guacamole är väl verkligen kolumbianskt och grejer. Vet du, jag gör min svenne jävla guacamolen. Jag gör en med mosad avokado, crème fraîche. Kolla på den, den ser äcklat ut. Nej. Nej. Vi kallar guacamole. Guacamala. Men puré, tomater, citron, avokado, lite olja. Men det är ju så, rödlök brukar det ju vara i. Det spelar ingen roll. Purjolök. Vi kan använda den här. Nej, rödlök. Har du? Ja, hon trodde inte jag hade det, men det är klart att jag har det. Clarita. Här Dora. Dorita. Men den är så lite. Ja, vill du ha mer? Ja. Ja, men säg det då, kvinna. Klara, egentligen ska du och Dora göra maten, inte bara hon själv. Hon får mycket jobb, du ska hjälpa henne. Då har jag en fråga till dig, Lauri. Ja. Vad gör du? Ja, men ni har inte sagt någonting att jag ska göra eller? Dora. Eller hur? Ta hand om honom Dora, ta hand om honom. Vet du vad? Jag tycker du kan rulla en liten boll eller något så länge. Det tycker jag du kan göra. Så kan jag dricka upp min läsk här i lugn och ro. Ja. Och så äter vi sen en god familjemiddag. Ja. Toppen, och sen Dora, nöjda. Glass, du får hur mycket glass du vill, bara att du rullar de här bollarna. Okej. Ta vad du vill. Ja. Låt en mamma få sitta. När man hackar allt, man blandar ihop och man lägger lite, vi ska lägga lite olja. Nu jag ska hacka en avokado till. Jag ska hacka lite koriander. Du kan lägga mycket som du vill, eller om du tycker inte om koriander, du kan lägga persilja. Men den här vi hackar jättelite. Så, nu ska jag blanda. Och citron också. Och på sista man kan lägga lite chili. Om ni vill. Det är bara som... Så. Behöver? Nej. Ingen mer salt? Det här är roligt.
Guacamole när man äter det i Mexiko eller typ det här, det är väldigt mycket mer fräscht än typ guacamole som jag gör. För den är ju typ eller fetare typ känns som. Den här är väldigt fräsch med citronen. Nu vi ska börja med rullarna och sen det är dags att fritera. Dora sa faktiskt precis att de här går jätteenkelt att frysa också. Och då gör ni ju det innan ni lägger dem i fritösen. Så att när ni väl tar upp dem i frysen, tinar dem lite och sen bara ner i frityrolja och friterar dem. Och då blir de verkligen som nya igen. Så, nu börjar vi alltså fylla de här potatisarna. Så ni plattar ut potatisen i handsken, eller vad man säger, på plastpåsen. Plattar ut potatisen, lägger i fyllningen och sen bara stänger potatisen. Man måste bli lite bruna och nu man märker att det är klart. Vi tar den, lägger lite servetter, man lägger på skålen. Och man väntar lite stund när det blir lite kalla, inte så varmt. Så, den är klar. Ska börja med nästa. Potatis är klar och jag ska visa er hur ska man äta en colombiansk fyllda potatis. Man tar potatis, man gör lite hål här, lite guacamole och lägger så och sen man äter så här. I princip heter det dubbeldipp då, kan man ju nästan säga. Jättegott. Dubbeldipp. Nej, inte dubbeldipp. Det här, det är guacamole. Ja. Man kan äta mycket som helst. Men vet du vad, nu är jag också sugen på att äta. Var det gott? Jättegott. Då tar vi en liten potäter. Oj. Lite guacamole. Titta på Ivy. Är det gott? Oj. Oj vad gott. Vad tyckte du? Det var den godaste maten vi har gjort nu. Ja. Den är gott. Oj. Med det här sagt säger vi faktiskt tack och hej för den här gången. Vi ses snart igen. Receptet hittar ni i beskrivningen som vanligt. Och vill ni ha ett till avsnitt med mig och Dora så får ni kommentera här nere eller ge den här videon en tumme upp. Hej då! Hej då!